helvete! Vi som är ild! Och vi är jävligt glada att få framföra vårt första jävla gig någonsin framför er hårda jävlar! Dagen till ära! Så släpp! Vad helvete händer nu då? Ja! Vad vore livet utan lite teknikproblem, hä? Ja! Hur är det? Vi släpper vår platta idag, Val Freja. Tillägnar den höga härskarinnan. 12 låtar för 12 valkyrior. Det gamla Norden. Ja, ni får överseende att sången kanske kommer och går då. Hur har stått och svamlat här som en idiot alldeles för länge. Det är dessa 12 låtar vi kommer framföra för er kväll och vi går vidare. Nu när vi har er inramade i slaktfallan som fogliga små får färdiga att förgöras, redo att rilas ned. Vi ska släppa lös en osedvanligt vildsint varelse. Vi ger er Vårdryda! We'll be right back.
Har ni druckit eller? Är ni druckna än? Har ni låtit extasens gudar driva er till dårskap med rusade vätska? Skål på er, våra allierade här i afton. Heller! Aller! Jävligt bra öl det här. Kul att jag fick dricka en klump förresten och spilla ut, för så kan det gå. Dö fortare! Röj hårdare! Så får vi se. Vi hoppas att rusdryckerna hetsar era sinnen. Och det brinner i blodet på er! Så det brinner i vårt! Så att den inre elden lyser klart i mörkret på vår stig. Varje steg kan vara det sista. Nu är vi oss tillsammans in i timman. Det här är mist! När stridslarmet dånar och vapenskramlet brakar runt dig. Hennes namn betyder klang eller möjligen oljud. Om ni tycker det är oljud eller inte, det skiter vi fullständigt i. Hon låter så här. Här är Luck. Yeah.
the dresser! So many wolves to kill! All the way to blood! There is nothing to run! Give up with the life of death! Vi tömmer våra kärl! Vi förintar våra jag! Och vi fyller oss på nytt med kraft och kretslopp! Vi skålar med en av de mäktigaste! Skögel! Through the trumpets of sight, we turn into the desert.
Tystnadens lilla terrorist. Håll käften oftare då. Och nu är det sagt, då har vi en låt kvar. En bit till för att fullborda vår svit och våra kära dödsvösen. Där en låt av det kvinnliga urmörkret, obevekligt betvingande kraft ur vars klor du aldrig kommer undan. Håll i hatten nu. Där är fruder.
Tequila och till Milla nu, men okej. För vi vill spela med för er fantastiska jävla publik. Det är klart vi har låt över till er. Men då får ni fan lyssna noggrant. Spela långsammare gillar vi. Lyssna noggrant nu för den här. Den finns inte på plattan. Den här hör ni här och nu. Det här är något av ett temalåt för oss i Hild. En låt om att möta sitt öde, rakryggad och orädd. Och vet att även om du krossas så kommer livkraft och ande snart tillbaka till dig. Det här är en låt om en valkyria som kan väcka de döda till liv. I det eviga kriget vi kallar liv. Det här är Hild. Rör! Rör på en dörr! Let's go!
På återseende snart.